Hej lakritsbitar och välkommen till en video här på min kanal. Idag ska jag testera slime av Lepsil. Det ligger redan en klutt här i. Jag provar säkert. Så jag tar lite till här. Och jag vet inte ens vad man ska ha i här. Så jag bara testar den. Kanske ska mosa det här. Så jag kommer inte åka ner. Men sådär. Jag tror man ska ha i bikarbonat blandat med vatten. Så jag har det här. Måste bara blanda runt lite till. Så. Då tar jag lite. Kanske lika mycket. Så blandar jag det. Oj. Det börjar bli. Men jag tror inte det kommer poka eller vad stort sett. Men nu provar jag i hjälp. Lite raklader. Om inte det här kommer ens funka. Annars blir det en stor fail. Men om vi når 7 prenumeranter så är det ett stort slime. Och jag kommer filma det. Okej. Och jag är sjuk idag. Och ja, men det här börjar bli slime. Dåligt slime. Alltså. Inte stretchigt. Man får inte hålla på med att säga. Så. Nu mer säger jag inget mer. För vad var det där? Men jag har ju lite mer bikarbonat. Med vatten. Så lägger jag in lite mer raklätter. Och det är slut. Så lägger jag med linfrötska. Och jag har en stor sån här. Ni kan få se den. Här är den stora. Där kom bara pappa. Så jag har i. Så eftersom jag har lite is och där så kanske jag tar in lite. Jag har i hela skiten. Skitsamma om det failar men alltså. Det var snabbt. Så ja. Jag vet inte om det här kommer bli en lång video. Men vi får se det. Okej. Så kanske jag måste mosa där. Så det tog ganska kort tid att mosa det. Egentligen behöver jag inte mosa. Men jag gjorde det ändå, vet jag. Typ så här stort en slimet blir. Alltså det här var skönt. Men alltså inte så bra. Men skönt. Om jag ska ge det här betyg 1 till 5 så ger jag det här 3. För det är inte stretchigt. Nej. Och alltså förlåt den här stadier. Och ja. Men och förresten, det kanske kommer en vlogg på lördag. Kanske. Bara kanske. Jag är inte 100%. Jag är 50%. Det ska koka. Nej, den kokar inte. Oj. Oj då. Man får tvätta det sen. Det går bort. Det är bara Lepsil. Lepsil. Alltså jag... nu börjar det bli kladdigt. Ta upp det där. Men... Förlåt, jag bara babblar. Men... Så jag kanske spelar en video om det här blir bra slime.
Annars kommer ingen till efter den här. Där fick. Men. Jag är lite mer ledsen. Linsvätskan funkar faktiskt. Men om jag pausar och så går jag och tvättar händerna. Åh nej. Ja, jag måste nog verkligen tvätta händerna. Men så kommer jag tillbaka snart. Så, nu har jag tvättat händerna. Och, alltså du. Klippa fast sig. Varför? Mer linsvätska. Jag proppar i vattnet nu här. Sen mer bikarbonat med vatten. Sen vanligt vatten. Oj. Sen raklödder. Jo, det här ser inte bra ut, ska jag säga. Det här kommer inte bli ett slime. Men det som jag vill bara testa. Så ser ni, det här är bara rakt. Någon gång kanske kommer en video där jag spelar Star Stable eller Sims. Ni får skriva i kommentarerna det ni vill helst jag ska spela. Men de har hårstrå. Pappa, ta hårstrå. Okej. Nej, tillbaka. Jag glömde pausa. Oj. Men snälla, vad är det här? Det har ju blivit bättre nu, men alltså. Vad är detta? Vad är det här? Kolla. Inte ens. Snälla. Snälla någon. Vad trevligt det här var. Bara droppar. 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 Oj, oj, oj. Pappa, vad är det här? Va? Vad är det här? Vadå? Det här. Ja. Det är det. Stoppa i någonting. Nej, jo jag stoppar i raklödder, linsvätska och bikarbonat och vatten. Men allvarligt. Ser ni hur gigamoja detta är? Ser ni det? Alltså. Men. Nu kan inte jag pausa. Oh. Pappa, hämta papper. Kan du hämta papper? Hämta papper. Oh. Det var inte så smart det där. Att ta slut på allt. Men jag gör det där för er. Åh, tack. Det här pappret, usch. Det känns som att någon har spytt på det. Jag måste. Usch, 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 usch. Men vi syns i nästa video. Men om ni är ny på kanalen så gå ner på där det står prenumerera här nere tror jag. Där. Gå ner och prenumerera där nere. Tryck på prenumerera-knappen. Där det står prenumerera. Tryck bara där. Tryck.
sen så är det en ringklocka. Och så trycker du på ringklockan så ser du när jag har lagt ut något nytt. Så det var allt för den här videon. Men alltså för då kan jag kolla där hela tiden. Men linsen är där. Men tack för att ni kollade på den här videon. Hej då!